Hej och välkomna till Duel The Gaming. Och du kör skjut spel här. Hello, hello and welcome to Duel The Gaming. Today we're going to play some Starbound. And we're hugging some trees. Yes, hugging. Mm. Ja, det där var vår engelska video där vi pratade nyss om att köra. Ja, det kommer kanske hända någon gång ifall vi är fulla eller så. Ja, precis. Och då blir det ännu värre. Ja. Ja. På tal om full, jag har en Power King här. Mm. Ja, jag har några sådana också. Inte just Power King, men jag har Euroshoppers. Aha. Och så köpte jag någon skitkonstig grej på en liten affär här som heter Life. Det är alltså en, det är typ en liter med sån här energidryck. Oj. I en stor jävla flaska. Du fick ju visst det. Ja, fast det där var ett annat träd. Jaha. Det var ett träd. Det andra var en planta. Mm-hmm. Så är det. Nu har jag lite fiber här. Ska göra bandage. Ska vi se hur mycket bandage jag kan göra. Jag kan göra 190. Så nu har jag 403 bandage. Ja, det räcker väl en stund. Nu borde det hålla, ja. Nu har jag inte en enda matbit kvar. Det har du inte, nej. Nej, jag har ätit upp allt. Då sticker vi iväg till en ny planet. Ja, jättegärna. Ja, just det, du är Metroid-boll där. Du kan inte lägga granater. Eller så här bomber. Nej, jag är sån där. För det kan ju hon i Metroid. Hon lägger ju små granatbollar. Ja, det... Var det dem? Ja, det var det! Det är fan Metroid! Coolt. Jag tänkte att det var rätt värdelös. För jag kunde inte... Jag tog skada och grejer. Ja. Jag sätter mig här i passagerarstolen där uppe. Ja, den var där. Ja, i toan. Nu ska vi alltså försöka hitta en planet så vi kan köpa mat. En liten by gärna någonstans. Mm. Jag har ingen mat alls. Undrar ifall de går på att ifall det ser ut som en typ jorden eller något sådär. Att det finns liv där då. Eller om det finns liv på alla planeter. Jag tror inte det. Frågan är ju... Forest, den ser ju... Is there life on Mars? Ja. Har man frågat sig. Här har vi Delta Cibal 86B. Den biom forest och threat level 4. Oj, oj, oj. Ska vi ta den? Vilken är vi på nu? 3? 4. 4, kör för fan, kör. Ja, då kör vi. Ja, nu flyger vi ut i rymden. Ut i rymden. Ja. För att komma till 5, då måste vi döda den där slimebollen. Tomatodling. Tomatodling. Kan jag sitta på toa och vifta med pistol? Nej, det gick inte. Alltså, gjorde inte? Nej, jag tänkte också sitta och vifta. Det hade varit riktig gangster. Ja. Nej, jag kom inte in! Nu tog det... Fylla på lite kol, kanske. Så. Så nästa... Jag kan vara nästa. Eller alltså nästa uppgradering. Eller om det är uppgraderingen efter det, eventuellt så kommer vi få sån här uranium och skit. Jaha! Så vi kan köra med det istället för kol. Åh fan, det är verkligen nice. Ja, för då kan vi spamma fackor utan att det gör något. Nu är vi någonstans. Och sen kanske ni undrar vad jag har på ryggen. Det undrar jag också. Ja, och det är ju alltså, det jag har på ryggen är survival system. Jag har också en sån. Men den är lagt på titterutan. Ja, just det. Bara för att jag vill använda facklan och sen när jag behöver använda den här, då men, byter jag plats. Men det lyser nu när du har så här, eller måste du ha... Nej, det lyser när jag har så här. Om det jag är tvärtom, då lyser det inte. Ja, just det. Ja, men då kör vi så här. Det är snyggt. Ja, ja, ja. Det är som en liten sån här parabol. Åh! Oh! Åh, blått. Du sprang iväg, kanske? Nej. Vart är du då? Jag har inte rört mig. Vart är du då? Jag bara beamar rakt ner, sen har jag inte flyttat mig. Nej, för du var inte där. Nej, jag ser inte dig heller. Kommer jag ner igen där då? Alli! Nu är det någon superbugg. Nu ser jag bara två stycken... Och provar jag igen. Warp to planet. Vita pluppar. Jag tror det blir lite technical difficulties här. Ja, nu fick jag också vita pluppar här. Se snart! Ja, så där. Det var en liten olycka som skedde. Men ja. Det var väl en planet som inte gick att vara på helt enkelt först. För servern kraschade. Och ja, sen precis. När Softis lyckades komma in igen så var det en syraplanet. Det regnade syra. Ja, så nu byter vi. Det var inget kul där alls. Nu hittade jag en borr. Du har borrat hos dig hela dagen när jag sitter här nu.
Ja, det roliga var att det började ju precis när vi skulle börja spela in. Ja. Det var tyst hela tiden innan. Men det får vi stå ut med. Det ska vi se. Det finns en Delta Kaff 17VA. Jaha. Och då har vi en Volcanic. Oh. Savanna. En Volcanic Savanna? Nej, det är olika. Ja. Magma. Grassland. Eller en till magma. Grassland låter väl som att det skulle vara bebott. Ja. Magma och Volcanic låter inget trevligt. Nej, det låter inte som att det skulle bo någon människor där kanske. Nej. Eller någon... Plus att på Volcanic så tror jag att... eller inte tror, jag vet. Att då flyger det ner så här, typ meteoritgrejer och skit som man kan dö på. Men kan det inte vara mycket diamanter och skit där då? I och med att det är så här, kol och... Det kan ju vara det, men... Is it worth it? Worth. En fin borg du har. Ja, tack! Jag har gjort den själv. Mm. Det har du faktiskt. Ja, jag har ju faktiskt en svindyrt. Vad kostar den? 16 000. Oj, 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 oj. Det är ju som en begagnad skitbil. Ja. Nej, 16 får man ju en skaplig bil för. Ja, det kanske man får. 1600 däremot, det är ju en begagnad skitbil. Kör du din Minecraft-dans? Ja, det är precis så här jag gör då. Så här gör det. Så här, ja. Oh! Det, så här gör jag när jag dansar i Minecraft. Ja, fast det ser ut så här. För det går ju som en båge så här och sen... Ja, precis. Det en... Det är fint. Ja, det är jättevackert. Nu ska vi se här. Ska jag bara sätta home här. Åh, vilken färg. Mm, det här var äckligt. Sätt home. Jag är på planeten och fick börja vid en kista. Och där ligger torch och pengar. Okej. Okay. Jaha, det här var alltså... Det börjar på obsidian fast det var grassland. Okej. Okay. Ja. I see. Det låter bra det här. Men kanske finns gräs här borta. Mm. Borta. Oh, kista. Vilken liten... Eller liten. Nu sa jag sådär igen. Vilken dålig, konstig... Vilken hård gravitation. Jag fick en throwing axe. For people who are way out of line. Okej. Okay. Mm. Är du där då? Ja, de som jag kastar på kanske. Ja, så kan det ju vara. Det är fritt tolkat. Måste jag ha mat? Åh, fin kista. Vad har vi den? Vi har en human mech blueprint. Human mech? Ja. Det ska bli intressant att testa sen. Jag blir poisonad. Ja, me too. Jag ska göra lite... Nu ska vi se, vad heter den? Där! Måste hålla musen över plattform. Där, ja. Nu har vi 536 plattformar. Hallå där! Köp blåbär! Det planterade jag igår. Blåbär? Ja, jag rev upp blåbär i skogen och planterade hemma i rabatten. Gott! Ja, jag hoppas det. Det inte bara blir kräks eller något. Ja, växer upp kräks. Ja, vad otippat. Ja, det skulle inte jag vilja ha i alla fall. Nej. Nu har det gått så långt i förväg igen. Ja, jag gick över det här berget här. Ja, men du stannar ju inte va? Ja, jag borrar bara guld. Jag har panik efter mat här innan jag svälter ihjäl. Det är någon som ringer. Det är något djur. Det är något djur här, vänta. Är det tvätttid eller är det 10 minuter redan? Nej, det är 10 minuter här. Det är... Oh, jäklar! Det är Hundski där alltså. Jaha, okej, okay, ja. Hundski, plattformski heter den idag. Ja. Och det är en särbehandlad, ultraraffinerad dvärgspudel. Okej. Okay. Rullar ner som en boll. Som en boll kommer du tillbaks till mig. Bomsi, bomsi. Så. Nej! Lava! Sluta rulla! Jäklar vad du bombar! Jag for ner jättelångt ner i avgrunden här. Ja, så är det. Och borren! Ja, vi tar en liten paus då! Ja, det gör vi! Hejdå! Ja, hejdå! Hunden är startad och avsnittet är i rullning igen. Bandet rullar, tagning, tystnad! Tagning, tystnad, borrjävel! Mongo-apa med glasburk på huvudet och sitter i rullstol. Jag vill se! Det! Kabel! Har du mat, kolla! Vad fan? Det där var ingen kul apa. Oh, en spänn fick jag av han. Nice! Du trycker det. Ja. Ska vi spela lite?
tar... Det är en sjukstuga ju. Ja. Eller? Kommer jag spela då? Vad fan? Jag tar den här då. Där, oh! Ja! Och vad är det som sitter på taket? Tesla Spike. Aj, aj, aj! Den kunde man inte gå i. Jäklar, vad högt det är. Ja, det är rätt högt. Kolla den där grejen här. Jag vill inte gå på den. Jag eller vill jag... Ah! Sluta spela. Undrar man kan göra så här bossfälla och ställa såna där. Ja, visst. Det borde man kunna. Kan vi ta med den? Som en liten mobbfarm. Så, Tesla Spike. Vi måste inte ha den här också. Nej. Nej, det funkar då. Tänkte man kan ju hoppa ner här och se. Det kanske bara var... Nej, det var inget där. Ah, poison! Och jättestörande gravitation. Ja, det var jätteful. Minst lika ful som Hans Fahlén, typ. Ja, vi är ju letat efter hans Twitter, men hittar den inte. Det är nog bara någon fake Twitter. Jag tror inte han har Twitter. Nej, han har Facebook. Ja. Det har han. För på hans Twitter så står det att han gillar snor. Nej, gör det? Ja, så jag tror ju att det är fake. Hej, jag heter Hans Fahlén. Jag gillar att äta snor och åka skidor och grejer. Nej, gör det på riktigt. Ja, på riktigt så står det faktiskt. Det måste jag göra en klippbild på här. Jag kan ju tänka mig att det kanske är någon liten snittare som har gjort det här kontot. Det vore jätteroligt. Det vore jätteroligt om det var ett riktigt konto. Hans riktiga. Det hade varit ännu roligare faktiskt. Du har inte sett den alltså? Nej, jag har inte. Och det är samma bild som man har på sin Facebook. Linkblocks. Åh, boss! Superbosse, kan du sätta ut den där Tesla-grejen här? Ja, det kan vi göra. Superbose Deluxe. Var ska jag sätta den då? Ja, här någonstans. Han står där uppe. Ja, tar den där. Ja. Nej, jag är Superboss! Locka hit han! Aj, aj, aj! Gana, gana! Ja, jag bombar ihjäl han! Vad bra! Sluta rulla! Rulla in bollen åt den, rulla! Vad fick du för någonting? Mr. Star Sword fick jag. Mr. Star Sword? Ett svärd med bara hälften så bra som det jag har redan. Ja. Vad har du på ditt i... Jag har 133, 1,11 och 120. Jaha, det här, ja just det, jag kollade på fel. Det här var bara 24 i damage. Jag har 60 på min. Ja. Så den kan vi ju kasta in där i skräphörnan. Och sen med det mest mina, de här då. Swing, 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 swing! Ja. Och de har jag 43 på i skada. Vad då för något, sorry? Mina swing, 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 swing! Ja, de där, ja. Mm. De låter så, de har slått med dem. Jaha. Ja. Jag vill jättegärna hitta en enhandad pistol igen. Ja. Eller en... Åh, poison. Eller en till menar jag så jag kan dual-wielda. Ja, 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 ja. Det hade varit så episkt. Och vill ni veta mer om dual-wield så kan ni kolla på Gamecode avsnitt 1. Då jag berättar om dual-wield och så. Dess funktioner. Ja, när man är två på lag. Och då ska man ha två pistoler och så vidare. Aha. Det kommer jag icke ihåg. Sista! Sista! Woho! Haha! Nej! Men... Nu vart jag en boll igen. Nu ska vi se... 26... Hagel. Jaha! Vad fan? Vad var det där? Puff. Puffskydd. Puffskydd? Puffskydd. Jag glänser, jag är vampyr igen. Ja, just det. Ja, det här tar man väl mest för pengarna skull, de här grejerna. Ja. Kanske. Vad är Bosse? Det är Bosse. Kolla Bosse, ska jag skjuta en hagel? Jag skulle vilja be att våra tittare gärna kan ge lite förslag på vad man kan hitta på i Starbound. Åh nej, jag dör, hjälp mig! Ja, här ska vi stå. Det blir jättebra. Jag har en plupp i liv. Ja, ät! Ät! Dina barn är jättesura på dig.
Ja, de är nog sura på varandra skulle jag tro. Jaha, okej. Okay. De är överexalterade idag när jag har varit och handlar blommor och grejer. Ja, ja det brukar också bli när jag handlar blommor. Jag bara... Ja, som precis. Jag blir galen. Unge i en liten leksaksaffär. Du blir typ som ett barn i en blommaffär. Ja, somnar. Lägger och gråter. En diamant. Nej, poison! Mina bomber måste ha varit jättestarka på den där, för... Det här tar typ ingenting på den. Fan då? Eller fan vad dåligt, men jag tänkte ta någonting. Synd att jag inte gör så mycket skada med haglet. Men det var ju kul att jag kunde göra så mycket skada med de där bomberna som åker ut när jag rullar runt. Jaha! Oh. Dead! Fick ett svärd som gör 20 i skada. Jag fick inte ett skit. Det här spelet hatar mig. Lite kanske. Ja. Inte överdrivet mycket, men lite grann. Ja, nej! Han var farlig. Han var farlig. Ja. Ja, nu måste det jag... Det var snygg! En by snart alltså, annars är jag körd. Mm. Det vore bra, ja. Jag hade ju hoppats på att de skulle droppa mat när jag skjuter dem, men det vill de inte göra. Nej, som sagt, jag tror du måste ha en... En båge! Ja. Ja, det. Så det är bara att skaffa. Ja, jag har en. Men ja. Inte med mig. Håll! Hem. Det såg ganska intressant ut, den här grottan. Tycker du det? Men det är väl som vilken grotta som helst, antar jag. Ja. Jag... Wow, du var stor. Du... Tack! Wow, du var stor! Ja. Visste du att jag skulle imponera någon gång? Ja! Lyser jag här? Lyser! Jag vill ju till en sån här måne så vi kan testa våra överlevnadssystem. System. Oh, nej! Ja! Jävla hagel alltså! Är den bra eller? Nej, det tar nästan ingenting. Tyvärr. Det var lätt att träffa, men... Bubbelgum! Lätt att träffa, säger jag, så missar jag. Ja! Jag dör! Jag dogade! Nej! Jo! Jag kollar aldrig på livet, jag är så dålig. Ja, det är bara det två gånger idag i alla fall. Ja, bara. Ja, inte så farligt. Nej. Och bara precis för det så hittade jag ett hus här med massa grejer i. Ja, men jag kommer! Sådana här aphus. Ja. Massa grejer, menar du typ en kista? Ja, jag har inte sett någon kista. Men det var så här pengasaker. Nej, det var ingen kista. Det var... Ja, det var pengasaker! Det var det! Ja, det fanns ingenting annat. Det var lite av en besvikelse. Mm, lite av en besinnelse. Bekymmelse. Bekymmelse var det, ja. Och den här var någon bosse. Ja, jag är kutar för fullt. Jag tror inte att jag är så långt borta. Nej, det tror inte jag heller. Diamant på ytan. Trevligt. Ja. Du kan ju berätta för den att... Ja. Att... Nej, men att bara, ja, berätta liksom. Ja, men okej, okay. Ja, det är diamant på ytan här. Ja, berätta för diamanten att, ja, det... Nej, ja, visst, men ja. Du vet att det... Ja, vad säger jag på skarpen att, nej, men du, hörru. Det där ska du inte vara. Nej. Känner du inte till Y12? Ja. Det är en fin Y, det. Det är en fin Y. Du får bjuda mig på mat när du kommer. Ja, men, jag har bacon. Ja, du fick, du gjorde eller köpte... Ja, det var när vi var på en planet så köpte jag bason där. Ja, jag köpte också, men jag äter upp allting. Här är aphus 1. Ja, den med rullstolen i. Mm, precis. Ja. Där du alltså, sa det här hemska ordet. Som Mongo. Jag, ja, som jag tror att vi ska blipa. Som du blipar igen. Ja, nej, tack. Men det får man väl säga. Tack för att jag får lägga ner tid på redigering. Tack. Får man inte det? Tack. Får? Jag tycker det är lite överdrivet kanske.
Nej. Det är inget ord som jag skulle använda åt någon som är sån. Nej, men det var inte så jag menade att han var en sån. Jo, han var ju rullstol, sa du. Ja, men det var ju. Ja, men det var ju inte därför, utan det var för att han var konstig. Ja. Allt har ju med hur man använder orden. Ja, inte just det ordet kanske. Det är som att säga att en tuschpenna är svart. Så är det ju inte nödvändigtvis rasistiskt för att man säger svart. Nej, svart i sig är ju aldrig rasistiskt. Nej. Men! Nej, det finns inga män där överhuvudtaget. Jag är ju inte rasist. Men! Har du sett den Facebook-sidan? Nej! Bra. Det är bra Facebook-sida där. Jag kan tänka mig att det står massa rasistiska saker på den. Ja, de tar ju så här citat från typ så här SDRs Twitter och sådär. Jaha, ja, de är ju inte rasister. Nej, nej, men! Alltid så. Nej, det här... Det är bara massa... Det är ju inget grassland. Det är ju bara massa lava och grejer. Mm. Jag tror vi har blivit... Besudlade. Ja, vi blev besudlade på tomaten. Ja, ja, tomater hade ju inte varit mig emot. Åh, död. Jag pratar med en gubbe här. Ja, jag får spela trumpet på min resa helt enkelt. Jag tror inte att det blir mycket roligare än så här. Så att... Du är som en sån här lonely ranger som är ute och spelar munspel mitt ute i öknen. För runt en brasa och äter vita bönor. Ja, så jag. Fast jag spelar trumpet istället. Istället för gitarr. Ja, sa ju munspel, men ja. Ja, när jag tänkte på Lone Ranger, då tänker jag gitarr. Jaha, finns det någon som heter så? Lone Ranger är en gammal babian, eller vad man säger. En cowboy. Nej, sådana ord använder inte mig. En cowboy. Nu gör vi det här centret du var snackade om. Ja, jag är typ precis efter det. Ja, och det fanns ingenting där inne, nej. Nej. Där det fanns massa roliga grejer, så massa häftiga saker som jag missade, sa du. Som inte fanns där. Ja, jag hade förväntat mig det och så var det inte. Ja, nu hittade jag ett hus med massa häftiga grejer. Alltså. Jag såg det var så här blixtar och saker där inne. Skjuta han tomten där! Han tog halva mitt liv, den där rackarn-bananen. Den rackars-bananen? Oh. Inte dö! Inte dö! Äta. Nej, du! Hejdå! Nej, men vi kan väl ses på rymdskepp och få flyga till nästa planet, för det här var ju värdelöst. Ja, nästa lär ju bli lika svår. Det är bara för att det är natt nu. Ja, jag tänkte mer på att det inte fanns någonting här. Ja. Det skulle vara en stor planet. Det skulle vara en gräsplanet, och så var det inte det. Här var det någon byggnad igen. Ja, vi har 1,5 minut på oss. Jag tror inte jag hinner springa dit igen. Nej, jag tror inte det heller. Jag ska bara gräva mig in där så jag kan undkomma monster. Då får jag köra ett enmans mining-avsnitt här då. Här har vi folk. Nej, det har vi inte. De ser ut som mig. De har såna här mössor som jag har. Ja, fast nu är inte jag där. Så det har vi inte. Säg inte så. Jag kan köpa mat här. Ja, det är bra. Köp bacon. Ska vi se. Var bara stimpack. Har vi alltid ute på natten eller på... Jag undrar vad det kommer sig. Det blir alltid natt så fort vi ska göra någonting. Ja. De bara, vi ska bara förbereda lite blir det väl. Och sen har vi förberedit så länge så det har hunnit blivit natt. Ja, typ. Nej, det var bara stimpack man kunde köpa den där rackaren. Aha. Jag hoppade åt vänster. Och en sån här blå hatt. En trollkarshatt. Ja, han var väl en trollkar tror jag. Ja, ja, ja. Fint. Hur ser det ut åt vänster då? Är det trevligare där? Likadant. En kista! Massa skit. Jag tänkte om det var samma biom. Ja, ja, det är det. Det var aphus igen. Se. Det är en fish coverer. Fish coverer? Ja, en sån sak man har på ryggen tror jag. Det händer väldigt mycket hemma hos dig. Ja, de är ju byggar... Åh, apple pie! Byggar... vad heter det? Byggar... Stråken, heter det så? Byggstråganoff. Byggstråganoff. Det gillar hunden. Det är inte dumt med... fasen, jag gillar inte stråganoff. Inte? Nej, inte tjorvstråganoff i alla fall. Varför inte då? Jag tycker det är så sött. Okej. Okay. Du har inte provat att göra en egen så att det inte blir sött. Jo, jag har ju det. Och då blir det sött? Nej, det blir inte gott i alla fall. Korv är inte något...
Jag är ju ingen liksom korvkille. Nej. Ah! Det händer väldigt mycket här och lite samtidigt. Det händer väldigt mycket och lite, ja. Ja. Ja, vi har ju helt klart blivit besudlade på planeten. För det är aska och obsidian och lava överallt här. Det är en bajsplanet. Och det stod grassland, så det var ju roligt. Aj, aj, aj. Jag höll på att dö igen. Men jag beamar upp till ditt skepp och du ska väl avsluta avsnittet. Ja, så du får göra precis vad du vill. Alldeles strax där. Okej. Okay. Det är så här, det kan ju vara någonting bara... Nej! Jag dog. Nej! Ja, de slog mig när jag var en sån här stråle på väg upp till skeppet. Aha! Jag stod på en kista som jag inte ens hann titta i. Åh, vad störande. Ätas bananer. Usch, vad tråkigt! Ja, men det är roligt. 18 miljoner förlorade jag där. Nej, så mycket! Och så att jag alltså... Alla pengar som du vann på bingolotto. Nej, men jag förlorade nog 4 000 i alla fall. Ja, det är ganska mycket. Ja, det är ju tyvärr då. Det är det fina du är. En sån här fick jag. Vad nu det är för någonting. Ska vi se. Det här var en fish coverer. Det är alltså this item needs have... Men det sätter man på ryggen kanske då? Ja, men en fisk. Där är en sköld. Ja. Är det? Ja. Prova om du har en... Jag har ju ett svärd. Enmans... Där ja. Ja, snyggt. Snyggt. Ja. Så ja, nice. Och sen skyddar du med andra. Vad fult du håller det. Fast jag kan inte göra samtidigt. Nej. Nej, just det. Ja, det var lite... Då är det ju ingen bra. Om jag inte kan göra det samtidigt. Men någonting som man kan göra samtidigt som man kollar på den här videon, det är ju att gilla den. Ja, det kan man. Mm. Man kan ju behöva titta bort lite snabbt där. Ja, just det. Bara skriva... Så man hittar knappen. Ja, bara blicka neråt lite grann. Men sen när man väl håller musen över knappen, då kan man ju titta upp igen. Ja, och sen bara... Klick, like a badass. Mm. Man klickar utan att kolla. Så gillar man en video. Ja, så får man hoppas att det är gilla och inte ogilla. Ja. För då är man inte badass, då är man bara tunt. Men oavsett så har man gjort någonting för att säga vad man tycker. Jag är inte en sån ogillar video. Som gillar videos. Som ogillar videos. Jaha, okej. Okay. Det är istället för en tunt som spelar Counter-Strike. Som ogillar videos, ja, precis. Det är datorn jag brålar. Men då, då gör vi så här att ni gillar videon och vi gör en till video. Ja, precis. Det tycker jag är ett bra deal. Ja. Helskotta. Hör ni nästan inte ens när du petar. Nej, jag tog att stänga av skiten. Vad händer imorgon då? Vad händer jag? Ja, det blir väl Minecraft där va? Ja, det gör det. Men vi vet inte riktigt än vad vi ska göra. Nej, vi får se. Vi har se. Inte kommit så långt i utvecklingen. I utvecklonen. Det finns det efternamn, utvecklonen. Ja, för de som var på typ psykhem och så. Utvecklonen. Ja. Eller så här, vad heter det? Smetningen. Oj! Nej, men det heter ju när man... Har du säkrat gamla bettan? Så här, utvecklingssamtal. Ja. Sån utvecklare. Ja, utvecklingen, ja. Utvecklingare. Ja, skitsamma. Det heter säkert någonting fint. Ja, det är garanterat. Mm, men vi hörs ju imorgon i alla fall. Ja, och vi är inte så fina. Nej, det är vi inte. Nej. Hej då! Hej då! Men ska vi trycka på knappen och så kör vi då? Ja. Okej, vi testar. Uploading. 3, 2, 1. Good luck! Wow! Där, nu är vi inne. Åh, nu kommer saker. Åh, jäklar! Jävlar vad mycket vlog!